Ja, då ska vi utföra en övning som heter tigerskutt. Och här tränar vi styrkan i framförallt armar, ben och bålmuskulatur. Men också rörligheten i höft och rygg får vi ut av den här effektiva övningen. Så jag börjar här. Kom ner här. Lägg fram bollen och lyft den hela tiden. Ja. Ja. Och ju tyngre boll jag har, desto tuffare blir övningen. Den här övningen heter utfallssteg med riktförflyttning med boll ovanför huvudet. Och här tränar vi styrkan i ben och säte. Vi har även ett stort balanskrav. Ökar koordinationen också. Ja, visa hur det går till. Sträcker armarna rakt upp i luften med bollen i händerna. Och går ut här i en utfall. Tillbaka. Sidan. Så långt vi kan. Och bakåt. Här har vi balanskravet hela tiden. Framåt. Sidan. Så långt vi kan. Vi blir mjukare för varje gång vi kör också.